Fick en underbar dag här på kontoret, eller hur Duno? Det är lite tråkigt dock, eller? Ja. Jag har suttit här typ 5 timmar nu. Oh, va? 5 timmar? Ja, du är ny här förresten. Ja, just känner, det. Ja. Jag känner igen dig. Du är Olof, du är ny här. På exakt, det är min första dag på kontoret. Men alltså, jag tror vi skulle flyga allting liksom, på det här jobbet. Jag älskar den här, ska vi se. Ja. För första så glömde jag ju bort det viktigaste. Det är liksom, alltså det är vårt companys regler. Ja. Jag måste skaka hand med alla nya. Ja. Välkommen. Mm. Välkommen. Ja, men, tack. Och ja, vi ska flyga. Men det gör vi på lunchrasten som börjar. Vänta. Vänta. Nu börjar du. Okej. Vi tar väl och sticker iväg. Ja. Och du kanske kan berätta vad vi ska göra i dagens video om du... Ja, vi ska dra och flyga Elytra i VR liksom. Ja, på coolt. Den här banan som är Terra Swarp, gjord av Nox Crew. Ja, Nox Crew, alltså det här är så coolt. På Google Caption, ska vi ha det på eller? Ja visst, om du kan se det på det. Det kan vara bra, ja det tror jag. För jag tror det kommer upp på handen. Vänta, får jag testa? Ser du på handen eller har du någon annanstans? Vänta, kan jag testa klicka? Ja, jag ser. Ja, men grymt. Vad har vi här då? Är den on, är den på eller av? Så, nu är den på. Är den på? Jaha. Ja, men då så. No. Och sen klickar vi här för någonting. Nej, vänta. Jag kan inte klicka. Kan du klicka där? Ja, vad fint. Grymt. Ja. Wow, och det är ett fint kontor, jag tycker om det. Ja. Eller jag menar, jag jobbar ju här, jag har koll på det. Jag är absolut inte... Push me test här. Music. Kan jag? Snälla, kom på oss inte. Vad bra. Jag hör ingenting. Testa. Jättelågt, men det är för att jag typ stänger av musik och sånt. Ja. Åh, kolla in det här. Wow. Coolt. Ja. Ja. Ja, det här är coolt. Vi kan nämna en sak. Det är för de som kollar på min video, Olof spelar också in. Ja. Så gå in på hans kanal och kolla på hans video också. Så då får ni båda perspektiven liksom. Ja. Det är bra. Mm. Ja, välkommen till vårt labb. Det är här vi ska sätta igång. Storrörknapp. Ja, det är min favoritknapp faktiskt. Den heter Tom. Jaha, hitom. Klapp, klapp. Ja. Oj. Wow. Oh, wow. Oj. Om du ställer så kan jag klicka då. Ja, visst. Det här är inte vanligt, jag lovar. Jag provat det här jättemycket. Okej. Kör! Hallå? Hallå? Jag hör dig. Hallå? Vad händer med dig? Jag kom in i ett flygplan. Nej, jag kom inte in i ett flygplan. Vänta, jag kommer då. Är du redo? Ja, är redo. Boom. Boom. Okej, hörni, nu kör vi. 3, 2, 1. Hej. Åh, tjena det. Hej. Okej. Jo, precis. Det är exakt det vi skulle. Jag har absolut koll. Jag jobbar ju här. Wow. Wow. Vad fint det var här. Ja. Okej, välkommen. Ja, tack. Det var klättra ner här. Så. Wow. Och här har vi JDL som står för Gliding Department Laktosintolerant. Jaha, okej. Nära nog. Precis. Då ska vi gå dit då. Kan vi hoppa ner här? Det här känns lite... Du vet, det finns en trappa. Ja, just det. Det finns en trappa snart. Det kommer jag ihåg. Ja, absolut. Jag kan allt om det här. Ja, du funger först som du vill. Ja, wow. Vad fint det var här. Ja, eller hur? Oh. Wow. Vad är det? Kommer då, kom. Ja. Ska vara helt ärlig så jobbar jag inte här. Jag ska inte ens vara här på... Vad du? Vad gör du här? Jag vet inte vad du gör här. Jag smör bara in där, så kom du helt plötsligt. Men... Men, vad gör du här? Jag må ha brytit mig in här. Va? För att jag vill sno deras flyggrejer. Vad gör du? Ska du praoa? Ja,
jag hade pro här, men... För jag blev rädd, för jag såg att det var människor där inne. Då tänkte jag att jag kan inte gå in dit med dig, då kommer de ta mig. Men... Har du någon sån här visitgrej? För om jag följer med dig så kanske du kan ta in dig liksom. Ja, följ efter mig då. Ja, okej, bra. Det var ju det jag faktiskt står för. Ja. Ja, hej. Hej. Okej. Ja. Okej. Okej. Hej då. Hej då. Tack Sasha, tack. Ja, visst. Hej då. Vi drar. Hallå? Oh, wow. Vem som pratar nu? Gud, vad coolt det här stället var. Ja. Vi ska väl uppåt? Ja, vi ska väl trappa männen ett tag. Men... Ska du... Nej, ska vara läsk? Jag vill dricka. Ja, jag vill dricka något då, ja. Vi går upp då. Wow. Coolt det här stället är. Vänta, han sover. Shh, han sover. Hallå. Hallå. Oj. Kan jag vakna då? Men vad gör den här knappen? Vad coolt gjort allt det. Ja. Vad gör den här knappen? Oh. Okej. Okay. The following is a GDL certified presentation recorded and made for strict use of the geo Det är den jag vill ha. Det är den. Vad fin. Vad fin. Ja. Jag vet inte mer på den här resan. Jag vet inte ens för det här jobbet. Alltså, det här var ditt, jag vet inte mitt. Nej, men... tusan. Okej. Jag antar att jag får följa med då, men... Ja. Det är mot min vilja, så något händer, då är du och GDL skyldiga, okej? Okay? Karl, ja. Ja, vi ska ju åka hiss eller? Okej. Men, så vi ska alltså till mitten av jorden, liksom, kärnan, eller va? Jag antar det. Hur klickar man? Just det, vi kan ju nämna en sak. Den här banan är inte liksom byggd för VR kanske. Nej. Men, vi vill köra då, för jag menar, det är så cool. Ja. Wow. Coolt. Där har vi dem. Ja, där är de. Där är de här. Nej, jag vill också. Jag vill ha min blå. Jag vill ha blå. Jag tar den här. Vad cool. Olaf. Vad cool. Ser du något eller är i vägen? Hur sätter jag på mig? Du sprutar eld. Det va? Wow, du ryker! Jag på mig det! Alltså, wow! De är så coola! Alltså, coolt! Vilken färg ska man ta då? Jag tar rosa. Nej, men... Ska det vara så här? Ja, för mig är det... Jag vet inte, jag tror inte det ska vara så här, men... Wow! Okej, nu börjar jag också brinna.
Ska vi gå vidare? Ja. Vad hände? Vad coolt. Ja, hej. Ja, vi ska rädda dem. Ja, vi ska rädda dem. Kommer in. Ja. Oh. Kom igen. Kom igen, klicka på knappen. Ja. Oh. Oh. Nu åker vi upp. Ja. Alltså, vad coolt det här är. Ja, oh, vad coolt. Jag behöver värma upp till det här. Jag kanske kan följa med utan problem då. Ah. Det ja. Absolut. Men alltså, jag känner mig som typ Superman just nu. Ja. Jag måste se lite coolt också. Oh. Är det ner dit? Ja. Alltså, vad coolt. Det är så coolt. Okej. Ska vi klicka tillsammans på den här? Ja, absolut. Ja, ja. Ett, två, tre. Alltså, okay. Det är så färdigt gjort det här. Men hur flyger man? Jag hade flygit för. Ja, just det kan vi prova. Kom hit. Wow. Wow. Men då är vi inte redo, Nej, hoppa in. Nej. Okej. Okej, vänta. Så du måste hoppa två gånger, gissa. Jag ska anta det här. Mm. Jag har ett förslag, Olof. Ja. Vad säger du om vi hoppar in? Och ifall vi filar, då börjar vi om liksom, så... Ja, visst. Jag tror vi fixar det här. Det är bara att använda vänster hand och sikta åt det hållet för att åka. Det kommer gå super det här. Wow, okej. Okay. Oh, wow! Vad coolt! Vad coolt! Vad länken, wow! Wow! Vad coolt det här var! Ja, vi ska flyga in till kärnan! Ja! Oj, vänta, ska vi få upp farten här då? Eller, det räcker. Wow! Ja, det räcker. Vad coolt det här var! Ja! Åh, jag älskar det här! Jag hittade en kapp här! Wow! Det är så coolt! Ja! Jag ska snika också! Oh, wow! Det är så gött att åka! Wow, vad är det här för något? Åh! Det är svampar! Åh, wow! Det är en knappt i kapp dig, alltså. Du är väldigt snabb där. Wow! Åh, vad tajt att det svänger! Ja! Wow! Jag bara kör in i spiken. Åh, jag ser slutet! Alltså, vi är bra på det här! Ja! Det var så coolt! High five! Bonk! Ja! Det var så coolt! Älskar det! Vad mäktigt! Wow! Det här är grymt! Press cycled, okej. Okay. Nu är vi inlåst här. Oh, vad coolt det där var. Ja, det var så coolt. Oh, wow. Okej. Alltså, wow. Jag är så imponerad av det här. Jag med, alltså, wow, vilken bana. Okej, då ska vi flyga vidare till beta, antar jag. Eller var det beta? Jag tror det. Det var station alfa. Oh, okay. Wow. Okej. Okej. Jag ska försöka hålla kapp med det lite mer nu. Wow. Oh, vad svårt det här. Det är så mycket robotar och grejer. Nej, jag kraschade. Oj, Olof. Olof. Vad hände? Jag kraschade. Jag är tillbaka. Vart är du? Jag flög i vidare. Okej, vänta. Jag kommer. Men det är bara wow. Ja! Oj. Okej, okay. Wow. Vi kan klara det här. Ja, vi ska klara det. Vänta, där är en sån där. Vänta, ska man ta dem? Vänta, vad för något? Jag kraschar. Boom! Vänta, krascha gott i början. Okej, jag kraschar. Oj, vad tajt det var här. Nej! Okej, okay. Nu klarar vi det här. Ja. Nu ska vi göra det. Det är så coolt. Ja. Man känner sig så fri att bara flyga. Ja. Okej, wow. Jag ska försöka komma ikapp dig. Åh, jag ser dig. Nej. Får du komma ikapp? Nu ska jag komma.
Åh, vad snabb du är. Det är så coolt. Wow, och det är is. Okay. Ja, det är så tight. Ja. Wow. Så här pelugger som sticker ut. Okej, här var det jättetajt. Wow. Vad är det här för ställe? Det här. Och det är monster. Här ser jag slutet. Det är och det är som en dungeon. Oh, jag klarade det. Wow, aj. Jag föll ner bakom. Jag åkte in i väggen. Vad cool. Bra jobbat, high five. High five. Bam. Ja. Åh, vi är grymma. Ja. Bonk, bonk. Ja, är du inne här? Ja. Så. Åh. Oh. Det här är så coolt. Ja. Åh, nu ska vi klara det här, hörru. Yes. Nu klarar vi det här. Vi ska rädda de där vetenskapsmännen. Exakt. Även fast jag kommer hit för att sno från dem. Nämn hans inte rätt. Nej. Okej. Okay. Åh, nej, det här ser svårt ut. Oh, wow. Jag tar höger. Ja, jag åkte också höger. Eller sa du, jag vet inte vad du sa. Ja, jag står höger. Okej. Okay. Jag kraschar. Åh, nej. Och det är slime. Va? Vad är det här för något? Jag tar vänster istället. Den verkar enklare. Åh, nej. Mycket enklare. Jag åkte för långt, tror jag. Och slime. Nej. Vi ska in i nether, men jag failar. In i nether? Ja. Jag såg dig då. Jag såg explosionen. Jag gissar att det är, vad heter det? Nej! Jordens kärna. Nej, jag kraschar. Så nära. Aj, nej. Åh, vad svårt. Långsamt genom nether. Det med. Kom igen. Kom förbi nether. Nice. Oh wow, vad tight. Ja, nästan det är svårt. Jag såg en firework i alla fall så man kunde såhär boosta i värsta fall. Aha. Och jag kommer förbi någon mesa nu. Eller vet inte vad det här är. Okej. Det låter bra. Kaui, jag kan klara det. Ja, jag är nedder nu. Wow, okej. Okay. Jag tyckte jag kommer klara mig. Vänta. Klarar jag det? Okej. Vi... Inget laddat för mig. Nej. Hej. Kom vi in i mitten nu? Vart är vi? Wow. Okej, bra jobbat. Oh wow, vart ska vi? Vänta, ska vi vara nere här någonstans? Här? Jag antar det. Och vänta, är det här? Istället. Här har vi en! Är det här där de är? Oh! Hur ska vi få ut dem härifrån då? Det tänkte jag inte på. Okej. Okay. Snälla så att det inte skulle ta det. Nej! Du skrämde mig där. Vad stängdes igen? Okej, lite luft eller något på oss. Nej. Vad händer? Ja, vi får väldigt mycket syre i alla fall. Ja, det är bra. Oj, och nej. Ja. Åh. Nej. Vad händer? Jag är också rädd. Åh, det öppnas. Okej. Hallå? Vänta, är det någon här? Det är någon, fast det är också skelett. Nej. Nej. Hallå? Oh my God. Barney. Hey. Barney. Oh my God. Du måste röva den andra snubben. Hej. Han stinker. Han stinker. Han borde duscha. Vänta, här är mitten ju. Wow. Alltså. Jag tror han har gått galen. Ja. Kolla på han, sitter min där i min. Nej. Ska du ta den eller? Du ska bara testa. Du får använda din. Jag vill inte använda min dräkt. Okej, jag hoppas att han inte sticker nu. Ja. Kan jag få tillbaka den nu, tack. Barney. Nu har jag fått testa den där. Barney Malowski. Hi,
will avenge you. Yeah. You see, that core stared at us all day, every day, slowly reaching into our souls and crippling us. Then, after a while, we began to notice. They came to the core one by one. They started off just. Men gud, förlåt det så fast. Men gud. Then they came with their massive platters and began carving juicy 10-ounce slices of it. So before it could get any worse, give the bark, I mean, to the side of the drill, a cannon to fight off those darn evil tunnel pirates before they could eat up all the core. Han är lite galen tycker jag. Ja, jag håller med. Of course. Right. Kan jag få tillbaka mina vingar nu? Nej. Ge tillbaka hans dräkt först. Kan jag få... Innan du går in. Kan jag få tillbaka min dräkt? Nej. Nej. Kan jag få tillbaka? Jag är på rädda dig. Du får inte stå hans dräkt. Kan jag få... Nej. Vad gör du? Nej. Nej, men, ska han, vänta, ska den gå ut? Nej. Olof? Nej. Vad ska vi göra? Nej! Olof, du sa direkt! Jag är inne! Herregud! Herregud! Kan jag? Nej! Knappar? Vi kan vi ta någon syr här inne! Jag har ju min dräkt, men du måste ha din! Den har sin dräkt, eller? Vad händer? Åh nej! Rören har gått sönder! Nej! Vad ska vi göra? Jag vet inte vad jag ska göra. Igalen. Vad är det som händer? Och det står här nere i eftertexterna. Ja, där står det. Alltså wow, vilken bana. Åh, wow. Stackars rollet. Nej. Jösses. No. Nej, hela lampet. Nej. Åh nej. Stackars, springer ni? Spring. Spring. Vilken bana, så här var grymt. Wow. Det var riktigt roligt. Ja, tack för ett gott äventyr. Ja, det var riktigt roligt. Ja. Wow. Så imponerad. Ja, men jag med. Det är allt för den här videon. Ska inte den vara slut nu? Ja, jag antar det. Ja. Hejdå, så ses vi i en annan video och sånt. Yep. Glöm inte att prenumerera på Duden. Och Olof. Ja. Hejdå.